Det er jo nesten et år senere. Kanskje vi kan få til en liten film når jeg pløyer. Men vi skal se om han vil gå i gang først. Jeg har kjøpt snøkjedjer til. Jeg har et annet bekymmer her, men jeg har en batteripool her som behöver bytas. Vi ska se om vi kan få till det. Så, vi ska se om det går. Om man vill. Eller om allt är igen för huset. Jag har mer än ett bekymmer. Jag har ett tändningslås som är fruset med som jag skulle behöva göra något åt. Men vi får elda lite. Får vi se om det kan. Behöver byta ut det här. Han står med dörren. Oj, han löper hela hytten. Han står med dörren den tagen. Första snöfallen så kom det. Oj! Det kom in snö och skit i tändningslåset där. Så det har ju fruset i där. Oj! Jag får se om det räcker. Nu så vi se om han vill gå igång. Lampan är läsig. Lite dålig kontakt på batteriet tror jag. Får vi gå in över där. Nytt försök. Ja då. Han är säker på att han får ström. Jag får alltså gå här lite på varv och lite värme i hytten så återkommer jag när vi kan sitta och köra. Han är säker. Jag har plöjt 2 eller 3 gånger här än så länge men nu kom nu kom suget in och ville filma lite. Så jag har ju lovat en film när jag plöjer. Men han får stå och gå varm en stund så återkommer vi när vi ska köra. Nu har han stått och gått en stund här. Nu ska vi se om vi kan göra något bra utav detta.
Gjorde det vondt? Jævla skit. Ja, det blev som det blev där. Nu fick jag inte riktigt se allt. Men det har varit en kort film i alla fall. Han går så fint. Ta undan här så det hörs lite bättre. Nu har jag filmat här med mobilen så det, kvaliteten är ju inte den bästa. Ja, och sen är det mörkt jävligt på kvällen där. Men kort film i alla fall. Och det funkar ju, så länge det är fruset nu så funkar det ganska bra. Men då när det blir milt så måste jag nog ha några släppskor eller något på. Så jag är faktiskt nöjd, än så länge. Jag har faktiskt köpt en ny kamera. En GoPro, får vi se hur det här filmar med. Tiden har varit väldigt dålig det här året att göra filmer, men jag vill gärna göra filmer och lägga upp, jag tycker det är kul. Men kan ni, vad vill ni se? Jag har massor att fixa med den. Jag har fyrhjuling, gräsklippare. Skriv en kommentar vad ni vill se. Så här år så är det alltid lite mörkt i vanlig ordning, men jag håller på med något. Men det blir lite roligare med en ny kamera. Får vi se hur det blir, och tänkte även längre fram fixa någon vettig mikrofon, så det blir lite bra. För det här vart ju inte det bästa, men det vart ju någonting i alla fall. Men lägg gärna en kommentar vad ni vill titta på. Det är ju även så att jag driver ju företag, så jag skruvar ju mycket i min verkstad. Så jag skulle kunna ta med kameran och gör vissa reparationer på bilar och så. Om ni vill se det. Och även något från lantbruket man kanske. Så det finns ju potential att göra lite grejer. Men som sagt, lägg en kommentar om vad ni vill se. Så får jag väl lägga ut någon film här. Jag har fått min nya kamera och testar den lite. Men det har varit en kortis. Men ha det så bra. Hörs vi. Hej.